som är här emot överhuvudtaget alla sorters avrättningar i Iran och i hela världen. Och framförallt att mot den där rättssystemet som finns i Iran. Vi vill inte döma familjen som har förlorat en kära. Men vi vill, för vi dömer diktaturregimen i Iran med den fel rättssystem som har. Ingen rättegång har fria händer för att gå den rättvisa vägen. Alla gör som de vill. I det här fallet, Rehane har suttit 7 år och är straffats för någonting som det hade hänt här i Sverige. Skulle ha varit en självklarhet att du har rätt att försvara dig. Men i Iran och länder som Iran, kvinnorna har inga rättigheter. Du har inte ens rätt att försvara dig. Du ska vara tyst. Kvinnornas